Now, Same will start the plan. The plane. The plane. Don't try this at home. Om solen kommer. Mashallah. Det Det blåser lite, Laila. och lite. Så vi kan inte flyga idag. Vi bara testa. Bra? Ja. It's cold. Ja. You will give it a food. Nappflaska. You hear how he eat? Now he don't more. Okay, Leila, kom. Nu får du hålla för öronen, Leila, det kommer låta mycket. Nej, jag kan inte göra det. Okej. Det låter inte ens. Vänta du. Det är spackar. Doesn't want to. Maybe the battery finish. Ah. Jag börjar ögonen. No, it doesn't go. So here direct. Oj. Oj. Why you do like this? No, it doesn't go, man. Nej, och Det battery inte finish. öronen. Yes. Vad bra. Ah. Det låter inte ens. Nej, den vill inte starta. Vi stannar här.